Hörrni, en rolig grej. Längdsäsongen är ju full gång, minst sagt. Det går så där för Petter Northug. Det är kanske tråkigt i Piteå igår tävlan. Han hade jättelångt bak för en om man kommer kom få se honom i OS. Men han hyllades i varje fall på idrottsgalan i Norge av killen som fick årets igen. Nej, men titta, nu kommer det lite andra bilder här, ja. Först och främst. Som handlar om damerna. Det är nämligen Heidi Weng. Och kolla de här bilderna. Förlåt, nu blir det rörigt här, men häng med. Dålig stämning mellan två norska åkare, Flugstad Östberg, ja, och Heidi Weng, efter att Weng föll. Det här var i Tour de Ski häromdagen. Riktigt dålig stämning de här två emellan, som Weng fick mycket kritik för. Ni ser att Weng faller ju, ja, utan någon inblandning av Östberg, och ändå så var Weng grinig här. Oj, direkt här. Och det här gillar man ju ändå. Nej, lite. Ja, gör man inte det? Ignorerar helt. Ja, men det är lite kul ändå. Är det inte det när det blir lite starka känslor? Ja. Precis, och det är ju inte första gången, kan man säga, lagkamrater börjar liksom bråka. Exakt, så att, vi utgår från här och så tänker vi, när har det annars varit en dålig stämning i idrottsvärlden? Och då kommer jag direkt att tänka på en Diamond League-gala för några år sedan. Två franska friidrottare, 1500-meterslöpare, som var riktigt förbaskade efter varandra. Det är Bala och Benabad här, som hamnar i fullt slagsmål efter tävling. Det här ser man inte ofta i friidrott. Nej, det. Nej, det var någonting om att de var inte vänner, helt enkelt. Han frågade om... Jag tror det var Bala som frågade... Han gratulerade till segern, och då svarade då landsmannen att han inte ville prata med honom för han är inte min vän, helt enkelt. Så att det var ju något bakom där. Och sen har vi klassiskt i Sverige. Med svenska flaggan, ja. Kan ni tänka där, inför VM 2002, det viktigaste... Vi har ett superlag, vi ska spela VM och så vidare. En av de sista träningarna i Japan, Fredrik Ljungberg, Olof Mellberg. Det här är dålig stämning, minst sagt. Spåna in dessa bilder. Kommer ni ihåg detta? Ja. Olof Mellbergs tackling. Och sen så Ljungberg. Och, fast man kan ju förstå i för sig. Ja, det sista var träningen för ett stort mästerskap. Man får inte tackla sådär hårt. Men media på plats. Och det här är ju inte vad landslaget hade hoppats på, minst sagt. Och det absolut bästa hela den här historien, tycker jag. Nu är liksom alla vet om det. Oj, oj, oj. Det här är total kris. Det är snart VM-premiär mot England. Oj, oj, oj. Hur ska vi göra det här? Att vi skickar fram Lars Lagerbäck för att rädda upp den här situationen. Det här är vad Lars Lagerbäck sa efteråt för att tona ner den här händelsen. Och så presskonferensen. It was just a little argument, so not a big deal. Nothing happened, I think, you can say. Just a little bit of pushing. Just a little argument, nothing really happened. Jag tycker det är underbart att bara tona ner den här händelsen fullständigt. Helt rätt, Lars Lagerbäck. Ja. Dålig stämning. Mycket, mycket bra. Du, vi tackar som vanligt för förstklass underhållning. Bilden får vi ta någon annan gång, helt enkelt. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Tack snälla, Axel.